My son was such a beautiful person inside and outside. Min son var en sån fantastisk person både inuti och utanpå. Need to make pauses for the translation. Okay? Thank you. My son had lost his father in January 2016. Min son förlorade sin far i januari 2016. He was very affected by his father's death. Och hans fars död påverkade honom väldigt mycket. He met Sabina 3 weeks later, which was February 2016. Och sen träffade han Sabina 3 veckor senare och detta var i februari 2016. Family and friends had 3 weeks where there were 100 of people. Sorry? He had 3 weeks, 3 ceremony away. His friends in Bendigo organized a fundraising because he had such an impact on so many people. Man höll vaka för honom 3 gånger och vänner i Bendigo höll en vaka, och man har också startat en insamling eftersom man hade så stor påverkan på så många människor. Then he had another way at the football club where he only played 4 games. Det var också en ytterligare vaka på i fotbollsklubben där han bara hade spelat 4 matcher. But he had such an impact with the football club that they organized a special game and a special memorial for him. His picture is in the room. Han hade sån påverkan på fotbollsklubben att man anordnade en speciell match för honom i hans minne, och hans bild finns i rummet. This testifies how much he was loved and what impact he had on his short life. Det här visar hur mycket han var älskad och vilken påverkan som han bidrog med under sitt korta liv. He had all his life in front of him. Han hade hela sitt liv framför sig. He had such a soft heart. He was very, very sensitive. Would never have hurt anybody. Han hade ett sånt mjukt hjärta. Han var väldigt känslig person. Han skulle aldrig ha skadat någon. He made such a difference in people's life. Han har verkligen gjort en skillnad i folks liv. For every person's life that Kai touched, his loss has affected them. För alla personer vars liv som Kai har berört, alla de här personerna är påverkade av att ha förlorat honom. And everyone connected to them. Och också alla som är sammankopplade med dem. This ripple effect of this means that hundreds and thousands of people's life will never be the same. Med tanke, eftersom det här har spridit sig på ringar på vattnet, så innebär det att hundratals, tusentals människors liv kommer aldrig att bli så lika igen. Including the countless people he wished to help as a nurse. Detta inkluderar också de oräkneliga antal människor som han ville hjälpa som sjuksköterska. That will never have the blessing of knowing him. Och de kommer aldrig att få förmånen att få lära känna honom. This has destroyed my life as his mother and my son's life. Det här har förstört mitt liv som hans mor och min sons liv. This senseless, he certainly did not
deserve to die this brutal death. Han har sannoliken inte förtjänat att dö en så brutal. My life will never be the same. I have not been able to work since his death. Och mitt liv kommer aldrig att bli så likt. Jag har inte kunnat arbeta sedan han gick bort. I think of him constantly. Jag tänker på honom hela Every tiden. morning, the first thing that is on my mind is my son. And how he never deserved this for 1 minute. Varje morgon när jag vaknar så är det första jag tänker på är min son. Och på hur han överhuvudtaget inte förtjänade detta. How could any mother... I heard that any mother never has to live through what I've lived. And what my son has lived. And the countless other people that this murder has affected. Jag hoppas att ingen annan mamma behöver gå igenom det jag har behövt gå igenom, det min son har behövt gå igenom och oräkneligt antal andra människor som det här mordet har påverkat. Kristin, tack så jättemycket för de orden. Jag har några fler frågor till dig. Thank you so much for those words, Christine. I have some more questions for you. Yes, thank you. Du nämnde att du har inte kunnat arbeta sedan du fick kännedom om att Kai hade förlorat sitt liv. You mentioned that you had not been able to work since you found out that Kai had lost his life. Yes. Yeah. I was I'm a French teacher. I've worked for 12 years. Therefore, I have, because I've worked and been able to work, even after the death of my partner, I was still able to work. Okay, hang on a minute, please. Jag är fransklärare och jag har arbetat i 12 år. Och trots att jag förlorade min partner så kunde jag då fortfarande arbeta. But my son was everything to me. Men min son var allt för mig. And when he died, I could no longer get up in the morning to go to work. I had to go on antidepressant, Valium, and this was prescribed by my doctor and my psychologist. I have had ongoing psychological treatment. Hang on a minute. När han dog så kunde jag inte längre kliva ur sängen för att gå och jobba. Jag har gått på antidepressiva, på Valium, som har föreskrivits utav min läkare och min psykolog. Och jag har haft en pågående psykologbehandling. Also, I've lost all my sick leaves that I've accumulated for 12 years, all my long service leave, and I'm not even sure that I can actually go back to work on the 8th of October. I meant to go back to work on the 8th of October, but due to my personal trauma, I don't think I can. Hang on a minute, please. Och jag har också nu blivit av med all min ihopsamlade sjukledighet som jag har kunnat ta ut och som jag har samlat ihop under 12 år. Och jag har förmodligen också gjort av med all ledighet som man får för att man har arbetat länge. Och jag är inte heller säker på att jag kommer att kunna gå tillbaka till jobbet den 8 oktober. Det är meningen att jag ska gå tillbaka den 8 oktober, men jag är inte alls säker på att jag kommer att kunna göra det. Which means that as I've used all my sick leave, all my long service leave, I will have no more wage. Och det innebär att eftersom jag har använt upp all min ihoptjänade sjukledighet och ledighet för att jag har arbetat länge, så innebär det att jag inte kommer att få någon lön alls. Okay. Nu är ert system lite annorlunda från det svenska systemet. The system that you have in your country is somewhat different from the Swedish system. Så förklara för oss, Kristin, vad betyder det att du har förlorat all din sick leave och long service leave? So can you explain to us, Christine, please, what it means that you've lost all your sick leave and all your long service leave?
For every year you work, you have, so I've worked 12 years in the Catholic system before I was in the independent system. Sorry, in the Catholic system? Yeah, Catholic system, as a French teacher, humanities, Indonesian. Every year you have... No, hang on. I'm not following you now. Did you say... alltså för varje år som man arbetar, och nu har jag arbetat 12 år. Jag har arbetat 12 år i det katolska systemet, Catholic system. But then what did you say about after the Catholic system in Indonesia? Yes, over 12 years you accumulate sick leave because I never claimed it, and you accumulate long service leave. I've never claimed it. Hang on a minute. Alltså det som händer är att över en tidsperiod på 2 år så samlar man ihop en sjukledighet som man kan ta ut. Man samlar ihop en ledighet för att man har arbetat länge som man kan ta ut. Och jag har aldrig tagit ut någonting innan. Så är det så att det ansamlas pengar för att du ska kunna använda dem när du blir sjuk? Is it the case that money is accumulated so that you can use that if you get sick? Yes. Ja. Och om du använder dem så de tar slut, då måste du arbeta en lång period igen för att du ska få ytterligare möjlighet att kunna vara sjuk med betalning. And if you use all of that up by being off sick for a long period of time, then you have to work again for another extended period to be able to take sick leave or wages during sick leave again. Okay. Yes. Ja. Och då Kristin, nu vet ju jag vad du har för lön, men kan du berätta för oss vad har du för lön som du har blivit ersatt med, och det är alltså din förlust? So Christine, I know your wages, but could you please tell us, all of us here, what wages that you do have and that you have been compensated with, and which is then your loss? Normally people who go on long service leave, it is meant for traveling, time off. I've had to use this time for grieving. Normalt när folk tar tjänstledigt för att de har jobbat under en lång tid, så gör man det för att man ska kunna resa eller man ska kunna vara lite ledig. Själv har jag behövt använda det här för mitt sörjande. Och hur mycket i pengar, Kristin, har du förlorat på detta? And how much, if we put the figure of money on this, how much money have you lost on this? Alltså vad skulle du haft för lön om du hade arbetat? Your wages have been if you had been working? I earn $94,000 per year. Jag tjänar $94,000 om året. So, och det är January, February, March, April, May, June, July, August, September. I've lost 8 months. Så jag har förlorat 8 månader då, från januari till september. Ja, 9 blev det. It's 9 actually. So, 9 months. Ja, 9 och månader. Det är 9 månader utav 94 000 är det australiensiska dollar vi pratar om. So 9 months out of 94,000, and that's Australian dollars. Australian dollars. Ja. Annika, I have forwarded you. Ja, Annika, jag har skickat till dig. And my pay is from the 1st of July, because the financial year in Australia is from the 1st of July to the next 1st of July. Jag har skickat vidare min lön till dig från den 1 juli, därför att i Australien så har man räkenskapsår 1 juli, från 1 juli det året till nästa år. Ja, jag har fått den. Vi ska titta på den i eftermiddag. I have received this and we will look at it this afternoon. Also, I would like to add more thing. Jag ska lägga till en sak också. One more thing. My son was deeply affected by his father's death. Min son påverkades väldigt starkt av sin fars död. Because he died in January 2016. Consequently, he tried to run away from Australia.
and travel to Europe. Han dog i januari 2016 och som en konsekvens utav det så ville han fly från Australien och ta sig till Europa. Jag förstår. Kristin, en annan fråga jag vill ställa, det är angående den här. Du var här i Sverige i december, du och familjen, och hämtade hem Kai. So, Christina, I have one more question that I would like to ask you. It is true that you were here in Sweden, you and the family, in December to collect Kai. Of course. Yeah. So as soon as I realized that my son was murdered, within 12 hours I was on the next plane. Såklart. Så snart jag insåg att min son hade mördats så tog det inte 12 timmar förrän jag var på första plan jag kunde ta. With my son. Tillsammans med min son. And other family members, Damien, my other nephew and Joanne. Och jag var på planet tillsammans med mina andra familjemedlemmar. Daniel, min bror eller systerson, och Joanne, did you say? Yeah. Och Joanne. Unfortunately, his ashes were released on the 4th of January. Therefore, I was certainly not going to leave the country without my son's ashes. Och sen var det så att askan släpptes den 4 januari och det var absolut inte så att jag hade några planer att lämna landet utan att få med mig min sons aska. Therefore, this meant that we had to buy a new ticket. So this trip costed us over $6,000 because we paid one return ticket, but we had to buy one other ticket in order to bring back my son's ashes. Och det betyder att vi behövde köpa nya biljetter. För vi hade köpt och det innebär att det kostade oss över $6,000. För att vi hade köpt en returbiljett. Men sen var vi tvungna att köpa en biljett till för att vi skulle kunna ta hem min sons aska. As you can imagine, as a mother, there are lots of mothers here. Would anybody leave their son's ashes behind? Or not collect them? Som ni kan föreställa er så som mamma, så det är ju många mammor här, och jag tänker mig att det är nog inte någon som kan föreställa sig att man skulle kunna lämna sin sons aska och åka iväg och lämna dem bakom sig. Kristin, tack så mycket. Thank you very much. Åklagaren någon fråga? Any questions from the Försvararen någon fråga? Defense? Jag vet inte riktigt. Du kommer komma in med... Jag kommer att komma in med uppgifter skriftligen om den här extra kostnaden för att hämta hem askan. Men inte systemet i sig. Kan jag få in någonting om systemet, men jag kommer att få det är lite märkligt av bevisupptagningen före man har yrkanden, alltså det blir lite Förlåt? Det blir lite omvänd ordning och ha förhör innan man har något yrkande. Jag ställer en fråga. Jag tror inte det är något. Ja, varsågod advokat Bark. Tack. So, one question from Counsel Bark. Eller det kan bli nog flera i och för sig. Maybe more than one person. Fungerade systemet så här att man jobbar ett antal år, man tjänar ihop till en viss summa som man sen ska ha om någon anledning gör att man inte kan arbeta. So is the system working as such that you work for a number of years, you're earning a certain sum, and that sum is then to be spent if you for some reason cannot work? Is that how the system works? Not really. Well, yes. Sick leave, of course. You are entitled to sick leave, but normally you're only entitled to little bit of sick leave. Det fungerar så, men inte exakt. Alltså, när det gäller sjukledighet eller för sjukdom så fungerar det så, men man får bara väldigt, väldigt lite för att vara borta när man är sjuk.
but I had to use my long service leave for sick leave. Men jag var alltså tvungen att använda min betalda ledighet som jag får för att jag arbetar länge och använda den som en sjukledighet. Also, I have reports from doctors and psychologists that would testify that I've had to waste that money, my long service leave, my sick leave, because of that murder. Och jag har också utlåtanden från både läkare och psykolog som kan vittna om att det är så att jag behövt att slösa bort mina pengar för den ledigheten som jag kunde ta ut eftersom jag har jobbat länge och med sjukledighet på grund av det här målet. Men är det inte bäst att advokat Stanislaus redogör för detta? För det här är ett civilrättsligt anspråk och då bör man ju ha grunder och en redogörelse för hur kravet är uppbyggt. Jag ska försöka utreda mer tills på tisdag. Och så om det är någonting som är oklart så kan vi ställa ytterligare frågor. Så tror jag blir bättre. Är det någon annan fråga? Nej. På det då avslutar vi förhöret. Okay, so in that case that ends your question. Och då skulle vi höra